Hej och mycket varmt välkomna ska ni vara till Svea kanal och ytterligare ett program av PM Konspiration. Här sitter jag, Petra Agapi, och jag sitter här tillsammans med Magnus Stenlund. Hej. Hej, hur mår du? Jag mår bra, och du? Det är bara bra. Toppen. Ja, jag är taggad för ett nytt avsnitt. För det här ska ju nämligen handla om att vi ska titta närmare på det brittiska kungahuset. Ja, det är ju intressant. Varför gör vi det? Ja, det kan man ju fråga sig. Ja. Vi är ju inne på en linje med satanism och pedofili. Oj. Ja. Och då var det naturligt. Då knyter vi ihop säcken här nu. Nej, det gör vi inte. Men vi måste väl i alla fall, det finns ett par intressanta bitar som jag ändå skulle vilja att vi tittar på. Ja, förlåt alla tittare om ni tycker att det här är respektlöst, men det är klart att det kanske låter så. Men det som vi ska göra nu är kanske inte underbyggt i så alla delar, utan det handlar ju om att man lägger upp bitarna och sen får ni själva bedöma vad ni tycker. Och det är i alla fall, det är framförallt Petra som har grävt en massa här och har plockat fram då en massa intressanta länkar. Ja, precis. Framförallt om kungahuset då. Men innan vi gör det så kan vi också ta lite sammanhang kanske. Mm. Jo, men det var ju så här att vi gjorde ju ett program med som handlade om Jeffrey Epstein. Mm. Den här välkända pedofilen som man säger tog livet av sig 2019, var det va? Ja, nu är det ju så att vi gjorde faktiskt två program om honom, och det andra programmet handlade om hans kontakter. Precis. Men vi tog inte upp ett par av dem. Exakt. Som vi ska ta upp nu. Ja. Mm. Och det är där det börjar, därför att det skapade en hel del nyfikenhet hos mig hur man kan vara en så stor pedofil och ändå ha så nära relation till kändisar och royaliteter och viktiga personer. Ja, hur kommer det sig? Och det är kanske tvärtom, att det är just därför man kan vara det och fortsätta vara det. Ja, det kan ju vara en av anledningarna. Mm. Hur som helst, så bara för att sammanfatta Ghislaine och Epstein, så var det ju så här att De har ju kunnat härja fritt i faktiskt flera decennier. Ja. Och som sagt, han dog ju då i fängelset. I häktet. Mm. Ja, och det var ju väldigt konstigt, för att båda övervakningskamerorna var trasiga. Och sen hade vi ju vakterna som hade somnat. Ja, vi kan väl etablera det att han blev mördad. Ja. Så det tycker jag att vi har etablerat väl. Det är faktiskt några som säger att han kan fortfarande vara vid liv. Ja, det är också en intressant teori, för det. Man ska inte utesluta det. Han blev ju hittad på ett så konstigt sätt, och han hade varit död i 2 timmar och bytt kläder och så vidare. Så vidare. Ja, så det ska inte uteslutas, måste man säga. Det hoppas jag att vi får reda på framöver. Det finns en liknande teori för övrigt när det gäller Ghislaine, som då har fått, var det 35 år hon fick? 20 år fick hon. Var det 20 år? Ja. Okej. I vilket fall, tillräckligt länge för att bli lite bitter och ensam och känna sig att det är lite långtråkigt. Ja. Men hur vore det om vi istället låter henne gå helt fri? Ja. och påstår att hon sitter inne. Ja, men ja, precis. Det, alltså sådana här saker. Nej, precis. Jag har ingen aning. Hon kanske sitter och dricker pina colada någonstans. Det är ju naturligtvis ändå möjligt, skulle jag tro. Därför att de här människorna har ju gjort liknande saker förut. Ja. Och vi kan ju konstatera att har man pengar, då kommer man lite längre. Och här sitter vi och sprider konspirationsteorier. Nej, men gud, det där kan ju inte vara sant. Klart att det inte kan vara. Nej, men glöm det vi sa där. Det finns ingenting som underbygger det, så därför kan det inte vara sant. Exakt. Eller hur? Nej, då kan det inte vara sant. Nej, vi hoppar över det. Ja. Det är ju märkligt då, som jag säger, att två av de största pedofilerna, Ghislaine och Epstein, att de då har kunnat umgås med royaliteter och sådär. Mm. Och därför så tog jag tag i det här och tänkte att jag måste kolla
de hade ju anknytning till det brittiska kungahuset och inte minst då prins Andrew. Just det. Som är Queen Elizabeths son. Vad exakt, just det, han, det. Men han är... du får ju inviga mig. Är han yngre eller äldre eller så vidare? Vem, hur står han i förhållande till den nuvarande kungen? Jag har... Ja, men det jag vet om prins Andrew, det är att han var Queen Elizabeths favorit. Ja. Ja. Mm. Och han hade ju också då inte minst en både affärsrelaterad men också vänskaplig relation till Ghislaine och Epstein. Och det vet vi därför att han är då med på en massa bilder från... Ja, det, han själv har ju sagt att de har haft mer en affärsrelaterad relation. Sen vilken business det var, det ska jag låta vara osagt. Men att han har haft ett intresse för yngre flickor, det vet vi ju. Och det vet vi därför att det finns bilder. Eller? Ja, och sen har det ju också varit en rättegång i det här fallet. För han blev ju nämligen stämd av en kvinna. Som han... som var barn i den här tidpunkten. Ja, men precis. För det där pågick ju 2001. Ja. När han då umgicks med Epstein och Ghislaine. Då ska han alltså vid ett flertal tillfällen ha våldtagit en 17-årig flicka. Men våldtaget, det är inte bevisat i rätten att han gjorde? Eller är det liksom sagt så att man vet att han gjorde det? De har väl plockat fram de bevis som finns. Han har gjort det och... Och hur gammal var hon då? Hon var 17. Ja. Och man har ju alltså bilder på att de har träffats. Och det som ligger han i fatet är ju att han säger att han inte vet vem den här kvinnan är. Nej, det låter ju lite väl. Ja, men om han, man har ju ändå sett bilder på dem tillsammans väldigt nära. Mm. Och då är det jättekonstigt att man säger att man inte vet vem det är. Is it possible that you met Virginia Roberts, dined with her, danced with her in Tramp, had sex with her on another date? No. Do you remember meeting her at all? No. Do you know you didn't meet her, or do you just not remember meeting her? No, I have. I don't know if I've met her, but no, I have no recollection of meeting her. Because she was very specific. She described the dance that you had together in Tramp. She described meeting you. She was a 17-year-old girl meeting a senior member of the royal family. Never happened. She provided a photo of the two of you together. Yes. Your arm was around her waist. Yes. You've seen the photo. I've seen the photograph. How do you explain that? I can't. Because I don't, I have no, I, again, I have absolutely no memory of that photograph ever being taken. Man kunde ju ha sagt att han visste vem det var i alla fall. Det hade blivit lite lättare kanske att förklara sig. Han hade ju blivit mer trovärdig då från början, naturligtvis. Men... han blev ju alltså ostraffad i det här därför att mamma då, Queen Elizabeth, hon kunde ju kliva in och lösa ut honom. Favoritsonen, ja. Så hon kunde ju lösa ut honom med förlikning. Ja. Som var då, vad var den, 12 miljoner pund, så alltså 150 miljoner kronor då. Det var lite nätt summa. För att egentligen, vad fick han för det? Eller vad var uppgörelsen då? Att han... Blev fri helt enkelt. Han blev helt enkelt fri från alla anklagelser. Ja, man betalade till den här kvinnan. Den här kvinnan. Hon heter Virginia Giuffre. Jag vet inte om jag uttalar det där. Guffrey eller någonting. Ja, okay, ja. Exakt. Men poängen är den här, va? Det ska vi nu ha klart för oss. Att hade det varit svensk rätt hade det här inte gått att göra på det viset. För det här hade ju legat under allmänt åtal. Aha. Så att åklagaren hade ju kunnat driva det här vidare eller skulle ha drivit det här vidare själv. Jaha. Oavsett om man liksom har betalat offret eller inte. Mm-hmm. Så att det är ju liksom i vissa fall som i tvistemål, om det bara handlar om pengar, då kan man ju köpa sig fri så att säga i svensk rätt. Mm. Men att på det här sättet köpa sig fri från fängelsestraff som... Alltså det påminner ju om medeltida rätt där man kunde då köpa sig fri från mord och allt möjligt. Ja. Och för övrigt där pengarna var större om du hade mördat
en adelsman eller om du hade mördat någon vanlig bonde eller träl, va? Eller om det var någon utsocknes, som det var, alltså om det här är på Gotland, ja. Och du har mördat någon från Svealand, så är ju inte det lika viktigt som om du har mördat en annan gotlänning till exempel. Okay. Så var det på den tiden. Det här är ju ett slags återgång till medeltida standard, hur man då köper sig fri. Det är, ja, helt egentligen helt groteskt. Nej, det är ju det här att har man pengar då lyckas man tydligen komma upp. Ja, tydligen, ja. Men vi tror, vi ser ju inte rättvisan på det sättet. Vi, nej, tror ju att vi har en likhet inför lagen och alltihopa. Det är fortfarande så pass inympat i oss att vi tänker att det är så. Ja. Men i praktiken så ser vi hur det är här. Det är medeltida. Ja. Ett system som är fullkomligt borta från de principer som vi egentligen tror att vi lever efter. Ja. Men det som också är väldigt konstigt här, det är ju hur man då som kunglighet kan ha den här typen av relation. Mm. För han har ju alltså varit hos Epstein flera gånger. Mm. Det finns ju fotografier på honom tillsammans med andra unga flickor också. Ja. Så att borde liksom inte drottningen ha sagt till där att hör du, Andrew, nu får du liksom tygla dig. Du kan inte hänga med den här personen. Det kanske hon gjorde, men vissa saker är lite svårare att låta bli. Har man en sexuell läggning så är den ju där. Mm. Det är ju liksom kanske tyvärr, eller hur man ska säga, så att han blev tillsagd och inte kunde. Mm. Vet vi inte. Nej. Det finns ju faktiskt fotografier på Ghislaine Maxwell också när hon är på Buckingham Palace. Ja, så där. Så att, och det är ju så att ja, det kanske man ska ta senare, men hennes far där är ju en intressant person, alltså den här tidningskungen. Och hur vi då kan resonera kring om ja, vad det är som gör att saker ibland då stannar vid ungefär som här då. Mm. Att åtal läggs ner eller inte. Men det kan vi ta sen. Mm. Du hade i alla fall gett mig uppdrag att göra. Ja, men jag gjorde det. Jag gav ju Magnus, jag gav Magnus uppdraget faktiskt. Att försöka hitta en pedofil. Och jag har hittat en. Och då sa jag till honom att honom låter det bli. För det är min pedofil som jag håller på att ska redovisa. Så att han fick hitta en egen pedofil. Och då är ju frågan, hittade du någon pedofil? Eller? Ja, det var ju inte så där jättesvårt att hitta någon. Nej. Men det som var intressant här är ju om man kan hitta någon eller flera som då på något sätt underbygger det som då är den stora anledningen till att vi gör det här programmet. Nämligen att det är inte bara enskilda fall som slumpmässigt råkar då dyka upp så här. Utan att det handlar om de här nätverken, nätverk på högsta nivå. Det är det som då är den tesen vi här driver. Epstein var inte ensam. Fallet Epstein var inte någonting som vi heller kan på något sätt påstå är det enda som har då inträffat, som ger oss indicer som talar för att det här faktiskt kan har pågått i flera fall. Och då ska, den jag tänkte på naturligtvis då, för, i alla fall för de som är så pass gamla som jag, så kommer man ihåg Marc Dutroux. Det vill säga belgaren som då visade sig vara, han tillsammans med sin fru så hade han alltså mördat, han hade haft barn i sin källare. Mm. Och flera av de här hade då, de hade både kidnappats, våldtagits och dött, mördats eller svält ihjäl i den här källaren. Och jag ska bara ta kort då lite grann som vad som då visar att det här är ett liknande fall. Det handlar alltså om en man som grips 1986 redan. Och då hade han misstänkts för att ha kidnappat och våldtagit 5 unga flickor. Så det här var ingenting som han gjorde bara någon enstaka gång, utan det här är en serie för förbrytare. Han döms till 13 och ett halvt års fängelse, men han släpps redan efter 6 år 1992 för gott uppförande, ser man på. Och det här gör då att han kan fortsätta sin verksamhet.
Ja, det är bara rent allmänt så är det här så dumt så det finns inte. För när någon begår det här 5 gånger i rad, då är man inte frisk. Och det är precis det jag var inne på tidigare här. Mm. Den här läggningen. Mm. Det är ingen engångsföreteelse. Det är precis. Klart som 17 att de kommer fortsätta så fort de får chansen. Ja. Det är ju så, det förstår ju vilken lekmannapsykolog som helst. Ja. Och ändå släpps de ut då, för de har varit så duktiga i fängelset. Ja, det kanske de har varit. Därför att där har de inte haft någon att flyga på. Nej, så det är väl därför som de inte har det. Nej. I alla fall så är det så då att den här mannen då, han fortsätter mycket riktigt då. Det är så att 1995, 3 år efter den här, att han släpps ut, så försvinner 2 små flickor, 8 år gamla, i närheten då av Dutros hem. Och det är ingen som tänker på att det skulle kunna vara han. Konstigt nog, eftersom han då är redan dömd. Och hur som helst, vi vet att det här var han, därför att han har gjort hemmagjorda pornografiska filmer med sig själv och de här båda flickorna. Han fortsätter, det här är då några månader senare, bara då kidnappar han tillsammans med en medbrottsling 2 tonåriga tjejer, och de här båda kedjar han fast i väggen i ett av rummen i sitt hus, eftersom hans källare, där är det ju fullt redan, och här våldtar han de här tjejerna och sen, och nu är det så att hans fru känner alltså till vad som pågår. Och efter ett par veckor så dödar han de här. Han begraver dem i sin trädgård. Och enligt en teori som inte har kunnat beläggas så gjorde han det. Han begravde dem levande, säger man. Nu är det så också att det står inte, det här är hämtat från svenska Wikipedia. Det är ju en, ska vi säga, ofta inte så där helt öppen källa. Nej, men precis, det har vi lärt oss. Och det här är inte för att vi då ska få fullt belagt exakt alla hans obehagliga grejer, utan det här är bara för att belägga då att det här caset är liksom lite liknande. Ja. Ska vill jag hoppas att vi kan se. Precis. Bland annat nämner man inte att han också hade en medarbetare som inte bara hjälpte honom att fånga offer, utan som dessutom var medbrottsling i det här. Och som han också då vid ett senare tillfälle dödade, och som också påstås ha blivit begravd levande. Men det här offret nämns inte alls på svenska Wikipedia. Nej. Han fortsätter, och nu är det 1996, och då är det en tjej som är 14 år som han kidnappar. Och nu blir han till slut gripen några dagar senare, det här i augusti. Och det som då är så märkligt här då, det är alltså att det är en mängd misstag i utredningen. Mm. Och det här leder rimligt, högst rimligt, fast det står ju inte att det är högst rimligt i Wikipedia, men det står att spekulationer kom igång om att det var ett nätverk av högt uppsatta pedofiler och satanister, minsann, som då skulle ha spridits på grund av det här. Och varför då? Ja, det är dessutom så att Dutros själv säger att de här personerna som då man spekulerar i, att det är högt uppsatta parlamentariker. Han säger det i polisförhör då? Eller? Ja, under polisförhör. En rad affärsmän, medlemmar, ministrar som alltså då, och lokalpolitiker och högt uppsatta poliser, alla är då medlemmar av ett pedofilnätverk. Och nu är det så att när Wikipedia skriver om det här, så är det ju så att man bara lagrar alla de här ovanpå varandra, och just därför att han uppenbarligen har lagt skulden på precis alla, ja, så blir det ju så att vi ska tänka, hur mycket kan det egentligen vara? Det här blir ju så osannolikt. Ja. Därför att alla är med. Då kan det ju inte vara sant. Nej, just det. Då kan det ju inte vara sant, va? Det som är helt obegripligt och som Wikipedia inte svarar på, det är hur kommer det sig att den här rättegången då, som eller han häktas alltså 96, ja, han hinner rymma 98. Han pratar alltså om det här under hela den här tiden. Ingen enda
av de här på något sätt ställs inför rätta eller att man på olika sätt kopplar ihop det här. Ingen i den här så kallade pedofilringen blir namngiven vare sig i den här artikeln eller i någon annanstans. Och det är inte vår grej just nu. Vi har inte syftet att undersöka den här personen. Men om man ville så skulle man naturligtvis hitta väldigt många namn. Ja. Och det är ju inte orimligt att man faktiskt tar reda på mer om det någon gång. Men det viktiga är här att det är inte rättegång förrän, vet du, 2004. Hur många år efter blir det då? Det är 96, det är 8 år senare. Men hur är det ens möjligt? Det är precis som att man inte vill hålla en rättegång om det här. Ja, eller att det är vissa saker som ska klaras av under tiden. Uh-huh. Undanröjas under tiden. Mutor ska betalas. Vi ska liksom, vem ska vi liksom, hur mycket ska de betala för att slippa undan? Man sopar med stora kvasten enkelt. Det är det. Sen döms han då några månader senare till livstidsfängelse. Och det är väl fantastiskt skönt det då, i alla fall. Uh-huh. Men, det, visst är det här ett rätt intressant parallellfall. Ja. Uh-huh. Måste jag säga. Hittar du någon mer pedofil eller? Ja, jag har faktiskt hittat. Har du hittat en till? Vi hinner en till. Ja. Bara för det också, det, då kommer vi lite närmare för det här i Storbritannien. Okej. Och den här är ingen som de flesta andra utanför Storbritannien känner till. Han heter Cyril Smith. Och han är ju död nu sedan 2010. Men han var då ledamot i parlamentet och lokalpolitiker i Rochdale, tror jag det var. Någonstans i norra England. Och den här mannen då både representerade under större delen av sin tid liberala partiet men också Labour. Han adlades minsann. Och det här är ju rätt intressant. Alltså det är väldigt många av de här människorna som verkar gilla att få någon form av orden och sådär. Ja, visst. Och någon som gillar att dela ut det. Och vem är det då? Ja, men det är det. Vem är det som delar ut ordnar i Storbritannien? Ja, det är drottningen. Tänk. Ja, okej. I alla fall så är det så då att han uppmärksammas då redan 1979. Det här är ju snarast i början av hans långa karriär. Och vad han uppmärksammas för då, det är två tidningar som skriver om det dessutom, så är det så att han har då, ja, man har filmer och bildbevis på där han står och piskar nakna små barn. Och det här kanske man tycker är, ja, det är väl inte så farligt, inte vet jag, men poängen är den att det är absolut ingen åtgärd, ingen åtgärd. Sen är det så att det här är ju ett största praktsvin i största allmänhet, för han visar sig också mutbar. Så att han har ju då bland annat hävdat att asbest det är inget så farligt. Och det råkar vara så att han då har fått uppdrag eller ägarandel i en asbestfabrik. Det här var ju på tiden då det här just upptäcktes hur farligt det var. Mm. Och då försökte han att låtsas som att det var så lite farligt som möjligt. Och det var faktiskt någonting som man senare diskuterade att han skulle frånta sitt adelskap för det. Jaha. Men inte det här med pedofilin. Nej. Nej. Men det säger ju en del också. Ja. Att det kan man då diskutera och det får man då, det kan olika tidningar prata om och det kan man också då avhandla på ett sånt sätt. Men pedofilin. Den låter vi bli. Och det är i alla fall så att först 5 år efter då att han dör, då uppmärksammas det här ordentligt. Det är 5 år efter hans död. Ja. Återigen, en pedofil som dör och som lever helt utan att ha fått liksom stå till svars för vad han har gjort. Men 5 år efter hans död, då tas det upp. Och då blir då ska man visa sig duktig, liksom, som att kolla vad vi har hittat. Tittar vi. Men nu är det redan för sent, liksom, kan man ju tycka. Ja, men familjen förnekade allt. Och sen 2 år senare när det här då har, man har skjutit undan det ur rubrikerna, så läggs det ner. Vi hittade ingenting, tyvärr. Nej.
Det är som en Nord Stream 2. Vi hittade ju ingenting. Ja, så nu har vi dragit på det här länge nog. Nu måste ni förstå att vi måste lägga ner den här. Det kostar bara pengar. Okej. Okay. Men det var mina två pedofiler. Då som jag tyckte var bra exempel. Ja, det var det. Tack. Vad har du för någonting då som du tänkte berätta? Ja, det är svårt. Man vill ju inte säga att det är någon favorit i pedofilträsket. Men det är i alla fall en... Det är en person som precis som Epstein har syns på tillsammans med det brittiska kungahuset. Ja. Ja, och han hette Jimmy Savile. Ja. Ja. Vi kan ju dra bara lite kort vem han var. Framförallt så verkar han ha haft bäst relation, alltså Epstein verkar ju ha haft bäst relation till Prince Andrew. Mm. Drottningens ena son där. Och den här Jimmy Savile, han verkar ha haft bäst relation till hennes andra son då, Prince Charles, han som är kung idag. Se där. Ja, de hade väldigt, stod varandra väldigt nära. Mm. Mm. Och Jimmy Savile, han var ju också, det kändes som att han var nära hela kungafamiljen. Det finns mycket bilder på dem tillsammans. Även tillsammans med drottningen. Ja, mm. Precis. Hon som delar ut ordnar. Ja. Hade hon lust att adla honom också kanske? Ja, faktiskt. Nej, men... det hade hon. Så att, han har också fått en sån här pedofilmedalj. Som du nej, kallar. Vad fint. Ja, visst. Men det är klart att ja. han skulle uppmärksammas på något visst. Sätt. Visst. Mm-hmm. Och han dog alltså ostraffad. Även han, ja. Ja. Mm. Det enda straffet han fick, det var ju efter sin död då, att man valde att dra in några medaljer. För han har ju fått ett antal medaljer. Ja, man drar in. Par stycken. Man drar in resten stycken. Fick han behålla i alla fall. För han var ju en fin kille innerst inne. Ja, men visst. Ja. Det jag slås av när jag ser den här bilden på den här vidriga människan så är det så att jag kan inte för mitt liv, även om jag inte hade vetat någonting om honom, så hade jag bara inte velat umgås med den här mannen bara på grund av hans utseende. Jag är ledsen, men så fördomsfull är jag. Ser jag någon som ser ut så här, så är det nog ganska klart för mig att det här är en person som jag inte gillar. Liksom. Ja, precis. Och framförallt så hade man ju hållit sina barn ganska långt ifrån den här personen. Ja, det tror jag att jag hade gjort. även om jag inte hade vetat. Men det är just det att någonstans här tycker jag det är viktigt att påpeka. Mm. Att vissa människor signalerar ju att de helt enkelt inte är normala, vettiga. Och att det finns något asocialt drag i dem. Precis. Och det signalerar man inte bara genom sitt utseende, man signalerar ju det i hela sitt rörelsemönster, sitt sätt att prata. Hela approachen. Alltihopa, liksom. Ja, visst. Och det är någonting som vi har och ska lägga märke till och känna att vi tar ett par steg bakåt. Ja. Och de flesta sunda människor gör det. Ja. Så hur kunde man umgås med den här mannen? Mm. Om man inte visste och accepterade det han höll på med. Nej, men precis. Jag ska dra lite kort vad han har hållit på med så att vi alla kan konstatera vem kungafamiljen har umgåtts med. Mm, mm. Det är ju så här att han föddes då 1926 och i en romersk katolsk familj. Och han dog då alltså 2011 ostraffad. Han var en av de största namnen faktiskt inom showbusiness. Han var bland annat värd för program som Top of the Pops och Jimmel Fix It. Just det. Mm. Och båda de här programmen sändes ju på den kända kanalen BBC. Enligt de här polisutredningarna som har framkommit kring Savile efter hans död då, så är det alltså hundratals övergrepp, främst på barn, som då pågått kontinuerligt mellan 1955 fram till år 2009. Så att han har ju en hel del på sitt samvete. Och det var alltså något som aldrig bestraffades, utan det blev, man valde att börja utreda det här efter att han hade dött. Men det är i alla fall så att han hade kontakter med barnhem. Jag har nämligen sett en tv-serie om det här för länge sedan nu. Det är kanske 4-5 år sedan i alla fall. Ja. Och det är ju i sig ett rätt intressant att... vad ska man kalla det för? MSM-media pratar ju väldigt sällan om såna här saker. Men när man väl gör det, varför gör man det, ska man fråga sig, tror jag.
Och för det här var ju en förhållandevis ändå ganska kritisk serie, och där man då på olika sätt kunde säga att det var ju uppenbart att han var ett svin. Det kunde man ju se, och det är uppenbart att alla borde ha sett det och sådär. Ja. Och jag tycker ändå den ger ett ganska bra intryck av att vara öppen på det sättet. Men det är just det här med att kungafamiljen kan vi säga är ju ett av de skyddsobjekten som man vill på något sätt ändå hålla utanför det här. Alltså, ja. Och det, jag tror att det enda sättet att göra det på när det gäller Jimmy Savile, ja, det är att helt enkelt göra honom ännu större. Ännu större. Ännu mer av ett totalt specialfall. Ja. Han är ju sånt undantag, så unik. Ja. Så genom att blåsa upp det här snarare än trycka ner det, det är tricket. Det är tricket, för då ska vi tänka såna där kommer bara en av på varje generation. Och att vi alla blev lurade genom att ta upp varenda en, inklusive kungafamiljen, nämndes ju, det var inte så. De alltså nämndes ju. Ja. Men på det sättet så kan man alltså göra det här till ett case som, om vi inte hade tagit upp det, när Cyril och så vidare, ja, och nu Epstein, ja, så hade vi ju kanske kunnat tyckt att det var verkligen så att han är så speciell. Ja. Men det ska vi alltså inte göra. Det tycker inte jag att vi har. Jag kan säga, alltså på Wikipedia, där står det ju inte mycket om att han hade en relation till kunglig familj. Nej, det är ju så lite som möjligt. Ja, så lite som möjligt. Men man nämner det, för man är tvungna. Ja, det går inte att hålla utanför. Jag tror att man nämner prins Charles, men resten av kungafamiljen håller man liksom utanför. Precis, precis. Ja. Och det är ju lite samma som Epstein. Där nämner man ju Andrew. Man är tvungen. Men inte så mycket om... Precis, om så lite som möjligt. Så lite som möjligt. Men... Om du vill titta på en ny tv-serie så har det faktiskt kommit en nu på Netflix med Jimmy Savile som heter A British Horror Story. Så det, den tänkte jag, vi kanske kunde kolla på den, du och jag. Det känns det som en kul, riktig höjda kväll. Fredagsunderhållning. Ja, nej, men alltså det är lite så här snuskigt att titta på såna där grejer, men ibland så blir man tvungna. Blir tvungen därför att det är först då man förstår hur äckligt det faktiskt är. Ja. Bilder berör oss mycket mer än annars. Verkligen. När du säger så måste jag försöka att titta på det där. Men ja, poängen är den någonstans att jag tror ändå att det var inte bara så att han var pedofil, va? Både nekrofil, ja, och sen sadist. Alltså, han var sadist. Ja, det var han. Vad gjorde han för någonting? Kan du bara ta det här exemplet som Aftonbladet hade skrivit om? Aftonbladet hade skrivit om att, men det här gjorde han ju inte, det här gjorde han ju mot döda personer. I för sig, men det säger en del. Ja, ja, men alltså han har då gett sig på de döda på ett bårhus där han då har först legat med dem, och sen så har han alltså tagit ut deras ögon och gjort smycken av. Mm. Så han har haft ögonglober som på sina fingrar helt enkelt. Mm. Ja, det är sjukt. Men om vi då bara... Då förstår vi vilken riktig sate det här är. Anledningen till varför jag frågar är bland annat det att vi måste på något sätt kanske definiera vad en pedofil är. Mm. För att också få grepp om hur vanligt kan det vara. Om vi bara börjar med definitionen, så är det så alltså att man... det finns ju sådana här... Alltså psykiatriker och sådana organisationer som sätter upp sådana definitioner. Ja. Och då tror jag att, bara för att jag ska komma ihåg säkert, men det handlar alltså om, i normalfallet så pratar vi om barn upp till, nu hade jag inte skrivit det där, men jag tror att det var 11-12 år, och det handlar ju om kroppsformen, alltså det är ju så att man är inte utvecklad. Nej. Man är inte könsmogen, och det syns att man inte är det. Ja. Och så långt upp, det är alltså en viss typ av dragningskraft, en avvikande form av attraktion som vissa då har tyvärr fått. Om de har fått det från födseln eller om de har fått det kulturellt, det är fortfarande oklart. Mm-hmm. Men det går nog att få både och att så att säga
att det blir fler som får det i en kultur där man har en acceptans för det. Mm. Det är alldeles glasklart. För det nämnde vi bland annat, Afghanistan är ganska vanligt. Just det. Men vi kan också tänka oss i en kultur där det här då pågår i ett visst umgänge, en subkultur. Ja. Så kan man också tänka sig att det blir vanligare än annars. Därför att det finns en acceptans för det. Alltså det är lättare att bli pedofil idag. Och skulle man då, som sagt, vad göra som RFSL och vissa andra organisationer. Ja, och Centerpartiet och andra partier som då tycker att det här är fine och att man ska legalisera det. Så är det ju inte så att vi kommer få färre. Nej. Vi kommer få många fler. Ja, precis. Det är ganska glasklart, va? Men vad tror du? Hur många tror du faktiskt i en population är pedofiler enligt de rön som man har? Nu. Jag skulle säga en 2-3% kanske. Mm. Jag skulle också säga, jag skulle faktiskt gissa på 2%, för jag tror ändå att det är relativt ovanligt. Ja. Det vill säga 2% av män, ska jag säga också. För det är ju ovanligare bland kvinnor, det tror jag alla vet eller tror sig veta. Och det är så också enligt de här rönen. Men vad man säger är faktiskt att det är så mycket, man säger det är mindre än 5%. Ah, det vill säga, det kan nästan vara 5%. Det här Wikipedia, jag tror att vi ska utgå ifrån att det kan finnas en anledning varför man vill blåsa upp den här siffran. Ah. Det kan finnas en anledning och varför man ska göra det, för då normaliserar man det mer. Just det. Va? Så att jag tror inte, om jag ska vara ärlig, att det faktiskt är så att en av 20 män som jag möter skulle vara pedofil. Det har jag väldigt svårt att tro. Ja. Men om några år? Ja, och hur som helst, så om vi baklänges, man säger då för övrigt om kvinnliga pedofiler att det skulle vara 1 på 10 kanske. Jämfört med män. Ja. Och det är också väldigt svårt att avgöra, därför att kvinnor som skulle kunna tänkas vara pedofiler har ju också lättare kanske att dölja det, därför att de har större möjligheter att komma nära sina offer i ett skede där offren då är så små så att de inte ens kan berätta om det, till exempel. Mm. Svårt att säga, men okej, om vi utgår från det. Om vi bara gör en slags rimlighetsbedömning av den här uppgiften, du vet, han Robert David Steele som vi pratade om. Ja, nu precis. Han sa ju att det var mellan 600 000 till 800 000 barn som då årligen i USA årligen som hamnade i den här pedofila handeln. Ja. Vad säger det egentligen om vi sätter det i relation till de här siffrorna på hur många pedofiler det finns? Eller som vi kan skatta. Ja. Ja, tänk dig då 300 miljoner människor i USA, lite drygt. Och så säger man då att 2% av dem skulle vara, det är alltså 6 miljoner. Skulle det vara 5%, det är 15 miljoner, det är väldigt mycket. Ja, då vill man ju inte gå ut om man är barn, liksom. Då känner jag att vi, då får vi hålla barnen inne. Alltså. Ja, men vi kan ju också utgå ifrån att hur många såna här barn per pedofil har vi? Enligt Robert David Steele så hade man i snitt, tror man då, en livstid som barn i det här pedofila umgänget då, som är bara två år innan man dör, mördas. Det kan vara 4 år sedan också, men det betyder ju liksom att om du har 600 000 eller 800 000 som kommer in varje år och så lever du 2 år och så har du så här många pedofiler som gör sig av med de här då vartannat år. Ska vi utgå ifrån att en stor del av de här är ensamma? Ja, det kan man ju tänka sig, att det vanligaste kanske är det ändå, att man som pedofil lyckas. Man har kanske bara råd med en, man har liksom bättre kontroll på en eller så. Uh-huh. Och så finns det några som har hel källare full med barn kanske, men de måste ju ändå vara relativt ovanliga. Uh-huh. För jag har inte stött på så många sådana. Men jag tror att det är jättekonstigt. Det är klart att inte alla de här är pedofiler. För det vore ju jättekonstigt. Men alla har på något sätt användning av barn. Alltså barn är en stor handelsvara i världen. Mm.
Därför så är det många som utnyttjar dem som alltså som är pedofiler. Och sen har vi många som utnyttjar barnen för deras organ som har ett värde. Och så är det många som utnyttjar barnen för adrenokrom till exempel. Mm. Det är tre grejer som skapar hållhakar på egentligen alla de som är intresserade av någon av de här grejerna. Mm. Så att säga. Mm. Alltså det jag vill, det jag är ute efter, det är ju att om du har en livslängd på 2 år, samtidigt som man då tänker sig att nej, men det är inte bara de här barnen, det var ju det vi också sa, att det finns ju de som kommer in utan papper, smugglas in och så vidare. Säg att det är 2 miljoner barn då, totalt varje år, och så lever de i 2 år. Det betyder att man ska dubbla den siffran egentligen om man ska ställa det i relation till pedofilerna. Då har du fortfarande faktiskt, ja, du har ju ändå en, jag skulle säga den siffran i förhållande till det antalet som vi pratar om nu, mellan 7 och 15 miljoner pedofiler totalt i USA. Ja. I förhållande till de här då som då skulle vara 4 miljoner samtidigt så att säga. Ja. Så skulle vi nog kunna tänka oss att det inte är så konstig relation egentligen. Det är det jag är ute efter. Sen skulle jag också tillägga det, för det, egentligen det jag var inne på först här, att det är inte alla som är pedofiler som begår brott mot barn, och det är ju det du också säger. Ja, men exakt. Och vi har i en annan siffra som en undersökning säger då att det är ungefär kanske 1 fall av 3 bara i där det gäller barnmisshandel och olika former av sådana. Där det också är en pedofil som är inblandad, en som har den här sexuella avarten eller vad man ska säga. Så de är egentligen 3 gånger så många som begår brott mot barn. Mm. Då pratar vi om en ganska stor mängd människor faktiskt som begår brott mot barn. Ja. Och vi har dessutom sådana här saker som inte ens är med i den här undersökningen, som du säger. Folk, fåfängans marknad i Hollywood och andra ställen. Där man alltså faktiskt vill ha deras blod som elixir, ryggmärgsvätska etc. Sådana saker som är svåra ens att föreställa sig. Och så har vi de här organhandeln. Men det gör man ju när man gör sig av med de här. Då har man redan utnyttjat dem på olika sätt. Ja. Jag skulle ändå säga att siffrorna hänger ihop ganska väl tycker jag. Alltså det är inte så att, det är inte så att jag tycker liksom att oj vad många barn det blev. Det är för många barn i förhållande till de pedofiler som vi pratar om. Mm. Nej. Det känns faktiskt som att det är fullt möjligt. Ja. Och det är ju riktigt obehagligt. Ja, och det värsta är att vi har ju ingen direkt politiker eller högt uppsatt ledare eller någon sån här som försökt ta tag i det här. Ta till exempel Bill Gates. Han är ju hur rik som helst. Vad gör han för att stoppa det här? Han som säger sig vara så snäll och liksom som vill rädda världen och allt det här. Vad gör han för det här? Eller Elon Musk för den delen, vad gör han för det här? Han vill liksom hellre utforska andra planeter. Och Bill Gates, han vill uppfinna vacciner liksom. Alltså, förstår du? Vi har ingen som tar tag i det här problemet. Det är en väldigt bra poäng att det här som, om man tar allmänhetens syn på det här, så är det här ett brott som är faktiskt, folk tycker det här är värre än mord. Ja. Och det kan man ju tycka vad man vill om, det är bara att konstatera. Det är den inställningen som allmänheten har. Ja. Det är alltså så avskyvärt tycker man. Och då borde ju det reflekteras eller speglas i att de här människorna som regelmässigt kallar sig för filantroper. Exakt. Det är vad de själva påstår att de är och älskar att bli kallade för. Mm. Varför ägnar de sig inte åt just detta som då skulle ge dem det största gensvaret? Precis. Bland allmänheten. Men kan det vara för att de själva är inblandade? Hur menar är det det? Eller? Nej, men jag menar, de nu? Har ju varit på Hur den här pedofilön. De har ju fått de här pedofilmedaljerna som vi sa av Obama. Ja. Ja, men det är klart att de inte vill utreda det. Nej, det är klart att det inte är det i sådana fall. Om det är som du säger. Och du är lite inne på det också, det här som jag skulle vilja att särskilt då om du fortsätter här lite grann in på kungafamiljen och visar de här olika indikationerna. Att här har vi människor som faktiskt har en diplomatisk immunitet. Mm. Det är inte så lätt att utreda dem, minsann. Och det gör ju i sig att det blir så mycket enklare att bedriva den här verksamheten. Mm.
Säg att Marc Dutroux, han blev ju avslöjad, och Fritzl, ni vet, österrikan här, Josef. Han blev ju avslöjad. De hade ingen immunitet, det gick att gå in i deras källare. Mm. Men om vi nu skulle få höra rykten om att det är någon sån här kunglighet som sitter med en källare full med barn, det skulle ju inte tas på allvar. Nej. Och skulle det tas på allvar så har de faktiskt immunitet i väldigt mycket högre utsträckning, rent legalt. Ja. Att hålla folk ifrån detta. Mm. Ja, men jag tycker att om man är kungligheten. Nu har vi hittat i alla fall 3 stora pedofiler. Som hänger ihop med det brittiska kungahuset. Jag tycker liksom att det räcker. Ja, eller med ett elitnätverk. Om man säger. Ja, det räcker absolut för att konstatera att det här borde ju utredas mer. Och för ni, er som då är förnuftiga och tycker att det här är orimligt. Så tycker jag att börja då i de här 3 fallen och försöka förklara bort det gång på gång på gång. Och sen konstatera då att det är faktiskt så att det är inga andra namn som kommer upp. Jag ska nämna också det att den här Cyril, det är ju faktiskt en sak jag glömde säga. Att en av de intressantaste Cyril Smith, det är ju då att när han hade blivit påkommen där i 70-talet. Mm. Så hade han blivit stoppad av en polis och arresterad, men han hade ringt ett samtal och efter det släppte man honom. Så han hade kontakter då med någon mäktig person som såg till att det inte blev något mer? Det är ju svårt att dra någon annan slutsats såklart. Ja. Men det är ju ingenting som någon spinner vidare på. Nej. I MSN då. Eller i alla fall så har inte jag sett det. Nej. Och det är det som vi gång på gång ser händer. Ja. Det här tror man att ja, men så är det bara i tv-serier på låtsas. Mm. Men det här är på riktigt. Exakt. Det är det här. Hur som helst, vi ska gå tillbaka till han Jimmy Savile, tänkte jag. För det är ju faktiskt så här att han fick ju då ett par medaljer. 1971 så tilldelas han OBE, The Most Excellent Order of the British Empire. Oj, ja. Ja, det är någon slags brittisk riddarorden. Det där är du bra på. ja, och sen 1990 så adlas han av Queen Elizabeth då med titeln Knight Bachelor. Han roffar åt sig. Han får. Han gör grejer som är så bra hela tiden. Ja, ja, och sen så har jag också hedrats av påven med en sån här påvlig riddartitel. Kommendör av den påvliga ryttarorden Sankt Gröger bla bla bla, den stora. Men visst är det rätt underbart att här har vi ännu en påve då, en Gregorius eller vem det är. Alltså påven som vi pratade om i förra. Jag har gjort ett program om dem också. Mm. Och de kysser barn som om de kysste sin älskade. Ja. Det är snuskigt att se. Alltså. Det är verkligen inget roligt. Nej. Och de har symboler som är samma som de här pedofilnätverken har på sina officiella rockar. Varför känner man ett sånt oerhört stort behov av att hänga på en pedofil de här ordnarna? Mm. Det är, jag tycker det är rätt mycket i linje med det vi har pratat om tidigare, att de här, och nu är vi inne då på det här med satanismen och som vi då nämnde om påven, att det katolska tron har en slags inre kärna av invigda som faktiskt då ser antikrist som Gud. Den som man då bör dyrka. Ja. Ja, men alla som har satanistiska riter eller som känner till satanistiska riter vet att de går ut på i stor utsträckning att berätta om vad det är för onda handlingar man vill och kan och ska och kommer göra. Mm. För om man gör det så har man fått pax. Då är man fredad från det onda som då borde drabba en annars om man gör såna här saker. Men genom att då ge de här små hintarna så har man pax, då har man immunitet. Jag säger inte att det måste vara så i det här fallet, men jag säger att det här är en del av satanismen. Det är en väldigt logisk del också om du tänker efter, eller hur? Ja. För
om nu människor begår väldigt onda handlingar. Mm. Nästan alla, jag skulle säga alla, även Jimmy Savile antagligen, vill tänka på sig själva som goda. Ja. Det här är för mig och många andra svårt att tro att en sån där jävel kan gå omkring och verkligen inbilla sig. Men det gör de. Mm. De gör det. Och de gör det därför att de förtränger det de sysselsätter sig med i många fall. Ja. Och det kan de göra just genom den här typen av rituell, vad ska vi kalla det för, rituell friskrivande för sina onda handlingar. Mm. Så efter att ha gjort det, ungefär som det här med bikten, va? Ja, jag har mördat 15 personer, vad säger du? Jag går och biktar mig. Är du okej? Förlåt. Ja, nu, liksom. Jag säger förlåt. Ja, men det är okej, min son. Ja. Oh, vad bra, det skönt. Vad skönt. Ja, skönt det känns. Då kan jag ta helg nu, liksom. Fan vad skönt. Nej, men liksom, ja. Men hur som helst, Savile, han var ju faktiskt känd för att ha samlat in miljontals pund till olika organisationer. Framförallt judiska välgörenhetsorganisationer. Ja, nu kommer etnicitet B in här. Jag ska bara ändå säga det att vi ska inte göra något program just nu om det. Nej. Så att vi väntar med den kopplingen. Men det är en och annan som dyker upp. Det dök upp även i den här Mark Dutroux. Han hade den här medarbetaren han hade. Som han begravde levande förvisso. Men som då också var med och tog för sig. Mm. Också etnicitet B. Ja, det finns en del, kanske lite för många för att det ska vara slump, men vi väntar med att dra några elaka slutsatser, för vi är inte antisemiter. Nej. Vi vill bara poängtera att ibland, som med Epstein, så fanns det ett väldigt, väldigt gott skäl att knyta det här till sionismen. Mm. Och syftet då var ju att hjälpa Israel genom att då se till att utpressa de här människorna. Och det måste finnas, eller där finns det fog för oss att få kritisera, det måste vi få göra helt enkelt. Ja, det är så jag resonerar också. Men fram i alla fall till, vi ska säga det att när han dör då 2011, då är han alltså 84 år gammal, full av hedersmedaljer, man vet, och också helt ostraffad. Mm, såklart. Jajamän. Och året därpå 2012, det är då man börjar med de här utredningarna. Det är då de tar fart alltså. Yes. Återigen efter att en person har dött. Yes. Det är precis som att man bara, men gud, ska vi ta tag i hela den här bunten med anmälningar? Ska vi göra det nu när han har... Mm. Ja, nu har man grävt sig fram till den högen. Precis, det gör man alltså där 2012. Och fram till den 19 oktober 2012, då hade polisen 400 utredningar. Baserade på vittnesmål från 200 vittnen. Från 14 polisstyrkor i Storbritannien. Ja, det är helt otroligt. Mm. Det gick snabbt. Ja, och de beskrev de här påstådda övergreppen som i en aldrig tidigare skådad omfattning och antalet potentiella offer som häpnadsväckande. Ja, men alltså, förstår du att det här är kompisar till kungafamiljen när han har så här många anmälningar på sig? Ja, han är då, det är en elit runt omkring honom. Ja. Och det jag då skulle gärna vilja anknyta till är ju, om vi vänder på det, och är lite djävulens advokat där, va? Mm. Och försöker att hitta en naturlig anledning till varför han inte blev haffad tidigare. Så råkar den faktiskt ha en anknytning till etnicitet B i för sig och till Maxwell. Och det är en länk som du har hittat, så att jag vill ge dig cred för det igen. Men jag tycker den var intressant av lite annat skäl. För jag tror du grävde fram den just därför att du sökte på Maxwell. Mm. Och den här Maxwell då är då en man som vi förstår, alltså enligt somliga rykten, så var ju även han pedofil. Ja. Om jag förstår det rätt. Mm. Men det här är inte så säkert underbyggt. Och Maxwell är alltså Ghislaines far och etnicitet B. Robert. Stortidningskung hade mycket med detta att göra. Mm. Som i det här fallet då beskrivs. Så att han hade anlitat en väldigt, väldigt skicklig advokat som heter Carman. Mm. Och den här Carman, jag vill inte säga att det var personligen bara honom, utan jag skulle säga att den linje som jag ser här, det är att den här Carman skrämmer nämligen livet ur alla som vill publicera vittnesmål mot de här, i det här fallet Savile,
Men också tidigare så hade, och det är den här sonen till den här advokaten som nu har gått ut och berättat om det här. Mm. Och hur skadestånden som tidningarna drabbades av. Mm. När de då hade, i ett tidigare fall så hade den här advokaten företrätt Elton John och lyckats få, alltså det handlar ju om många miljoner som då, jag tror det var Daily Mail eller någon annan sån här stor tidningsdrake, mm. fick betala £275,000, alltså det är ju, ja, vad blir det, 3,5 miljoner eller något i svenska kronor, som man då skulle betala för att man hade skrivit om att ja, det var någon ätstörning som inte faktiskt var korrekt. Liksom. Det låter ju helt absurt, mm. men det visar kanske, kan man säga då, bland annat att jo, men det var en väldigt ekonomisk anledning till att man sen då inte vågade publicera de här vittnesmålen som man då hade kommit att bedöma som fullt rimliga. Mm. Och man trodde på de här vittnena mot Savile också, men man visste att den här Savile som var väldigt duktig på att trycka på knappen, ja. Och anlita advokater så fort det var någon som gjorde någonting mot den. Man var helt enkelt skiträdd för den här Carman då. Mm. Och det jag bara vill säga det är det att hur kommer det sig att en sån, den här slusken, ja. Har access till de bästa advokaterna. Mm. Ska det inte vara möjligt att tvärtom vara den som sitter på den bästa legala hjälpen? Ja. Nej, det är pedofilen som sitter på den. Ja. Det är inte de stora tidningsdrakarna. Det är Nej. Pedofilen. Och Maxwell i det här fallet hade alltså då diskuterats för han skulle också få stöd av samma advokat. Ja. I en annan fråga. Men sen dog han då olämpligt nog. 91. Ja, och ja. Det blev aldrig tal om att stämma då BBC i det här fallet. Nej, han tog med sig en hel del i graven. Ja, det gjorde han. Men på samma sida skulle alltså då Savile ha fått stöd av samma advokat. Mm. Som för övrigt då också hade lyckats fria en annan pedofil som heter Adamson, som man då hade pratat om att Adamson då, ja, han hade överväldigande bevis emot sig, bland annat två poliser som hade sett honom liksom begå handlingar då mot underåriga. Och den här advokaten är tydligen så jädra skicklig helt enkelt, så att han får målet avskrivet. Sen i efterhand har Adamson då erkänt allt. Ingenting händer då för målet redan genomgånget och även Adamson dör utan att ha blivit fälld. Mm. Så att, alltså, det är inte egentligen att säga emot dig, va? Utan det är bara ytterligare en anledning skulle jag säga. Kom in i bild, du behöver inte vara rätt för MeToo-kampanjen. Jag håller inte på med MeToo. Nej, okay. Men förstår du, det är alltså någonting som jag ändå vill ifrågasätta igen. Varför har de stöd av de bästa advokaterna? Ja. Det är inte rimligt. Nej. Det är någonting här som hänger ihop som bara kan bli rimligt om vi utgår ifrån att det återigen handlar om en mycket högt uppsatt och mycket stark nätverk. Ja, visst är det så. Vi har ju så också även här i Sverige skulle jag säga. Tycker du att pedofilerna som blir dömda här i Sverige, tycker du att de får rätt straff? Jag vet inte vad de får faktiskt. Nej, men det är rätt magert. Våra straff här överhuvudtaget. Ja. Men liksom, du kan ju få ett högre straff om du fifflar med skatten än om du våldtar ett barn. Det kan jag tänka mig. Det är helt sjukt. Ja. Alltså det är verkligen helt sjukt. Mm. Och de här pedofilerna, de blir nästan skyddade när de kommer in på anstalter. Ja. Dig måste vi skydda. För att du har våldtagit 10 barn. Ja, ju, du måste sitta i säkerhet. Det finns ju en risk då. Så då får de ett eget rum och trevligare tjäning och allting. Ja. Alltså det är sån, ja, det är jättemärkligt. Men jag ska säga det. Ja. Att den 25 oktober då, 2012, så rapporterar polisen att antalet möjliga offer för den här Jimmy Savile är alltså runt 300. Ja, det är helt otroligt. Ja.
Och det är de som de faktiskt har upptäckt. Sen finns det ju de som de inte vet om. Precis. Säkert också. Ja. Ja, polisen kom fram till att han förmodligen varit Storbritanniens mest produktiva sexualförbrytare och beskrev honom som en rovdjurssexförbrytare. Mm. Ja. Och det var ju fler som granskade det här i oktober 2012. Independent Television granskade de här påståendena om sexuella övergrepp då av Saville. Och det här ledde ju också till en snabbt växande mängd vittnesmål och anklagelser om sexuella övergrepp. Mm. Ja, man kommer fram till i alla fall att det är hundratals offer. Mm. Mm. Och den stora grejen här då, det är att han fortsätter att få ett stöd från, ska vi säga, eliten och ja. Kungahuset. Och kan du bara gå in på lite grann av de här konstigheterna i kungahuset här? För det var ju flera grejer som... Alltså det behöver inte vara belagt, det är inte det, utan nej. Grejen är den att vad man bara konstaterar är konstigt. Ja, vi kommer till det om en liten, yes, liten stund. Yes. Jag ska bara dra lite kort här att 2014 så kommer det undersökningar av Savills aktiviteter vid 28 NHS-sjukhus. De här undersökningarna visar att han har förgripit sig sexuellt på både patienter och personal. Där de utsatta har varit så små som 5 år. Jag vet inte, han hade en dragning till barn men också till döda. Ja, liksom. Han hade inget så här, att han var inriktad på jag gillar 5-åringar. Utan Nej. Det var så här hela spannet. Men, liksom. Men det var också att våldta eller på något sätt utsätta även personal för ofrivillig sexuell... Ja, och sadistiska. Och sadistiska ja, grejer också. Ja. Precis. Och han dör alltså 84 år gammal, så är han fortfarande i farten med det här. Ja, visst. Ja, det är helt otroligt. Och han, eftersom att han hade donerat så mycket pengar. Yes. För han, man betraktar ju han som en filantrop. Han vart ju liksom, han fick ju jättefina omdömen av media. The Guardian och alla de här skrev ju jättevackra saker om honom. Yes. Och han fick till och med egna nycklar till... vissa sådana här mentalsjukhus och vårdhem. Just det. Där han då har hållit på med det här. Det är ju där han har hållit på med de här... Alltså han har ju gått in och tagit för sig helt enkelt av de här intagna. Nu rena gått i butiken. Ja, precis. Mm. Så det har han pysslat med. Mm. Och han var ju då dessutom en inofficiell rådgivare åt prins Charles. Ja, rådgivare i vad då? Ja, jag, det vet jag faktiskt inte, men han var, jag läste att han var rådgivare även till Charles relation till Diana. Ja. Och Diana tyckte inte om den här personen. Nej. Nej. Diana skrev någonting i sin dagbok, var det väl som innan hon dog där, eller vad var det? Hon dog ju i en bilkrasch som är väldigt känd, 1997. Och den enda överlevaren därifrån, ska jag säga, han blev faktiskt säkerhetschef på AstraZeneca. Jaha. Ja. Jaha. Och kommer inte ihåg någonting från den här kraschen. Jaha. Men hon skrev ju i sin dagbok att min man, eller min exman prins Charles, han planerar att döda mig i en bilattack. Hon skriver verkligen det. Hon skriver det. Och det är ingen som har, så att säga... resonerat vidare kring det. Nej. Det har aldrig följts upp. Eller? Nej. Och jag såg en dokumentär om henne där man då, när hon dör i den här bilkraschen, så fanns det tydligen ett sjukhus i närheten, men man valde att inte åka till det sjukhuset, utan man valde att åka till ett sjukhus som låg långt, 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 mycket längre bort än det där. Jag har aldrig varit intresserad av kungligheter på det där sättet, att veckotidningsskriverierna om det där följde jag aldrig. Och jag tyckte just då i alla fall att det kändes som överdrivet. Det är klart att det är sorgligt att Diana dör, men det är människor som dör hela tiden. Och jag tyckte liksom på något sätt, varför ska jag uppmärksamma det speciellt? Hon var säkert en fin människa, jag hade ingen relation till henne. Nej. Eller så var hon inte så fin, det är bara vad folk säger kanske. Ja, det vet vi ju inte. Så, vad vet jag? Men det som nu kommer fram när du berättar om det här och andra har sagt, gör ju att man får en känsla av att det finns en bakgrund till varför hon då skulle ha varit deprimerad och varför hon skulle ha, för det här var ju någonting som jag minns att man har talat om, att hon kändes ju inte riktigt
hemma, eller vad man ska nej, säga. Nej, men precis. Det var ju otrohetsskandaler från båda håll. Mm. Både prins Charles och... Men hon har ju faktiskt sagt att kungahuset är ett sjukhus. Mm. Så att jag vet inte. Det verkar som att det har varit någon konflikt däremellan. Att den här drottningen Elisabeth, hon har heller inte tyckt om Diana helt enkelt. Nej, och blir man inte omtyckt av henne, då var livet lite grann av ett helvete i den här offentliga miljön. Så kan det ha varit. Så kan det absolut ha varit. För hon, det var en järntant. Hon har ju styrt väldigt många länder. Ja. Alltså, det är därför vi också ser... sin familj, ja, tänker jag. Och det är därför vi ser att den här bollen kommer i rullning nu. Efter att hon har lämnat... spelplanen, om man får säga det. Ja. Din teori är att nu händer saker här. Ja, men det är ju det. För att hon är ur spel. Mm. Och vad är det då som händer? Det blev ju liksom, om jag får säga, schackmatt inne på det där schackrutiga golvet där hon faktiskt... Bara det är en grej i sig. Det är alltså bilder från där man höll hennes begravning, ja, precis. Och du säger schackrutigt golv. Vad är det för specifikt med det då? Ja, men det är ju, för det första så är det en symbol man använder i frimurar, alltså hos frimurarna. Ja, det är en frimurargrej, ja, absolut. Mm. Sen finns det ju andra liksom, myter om det där, att det är demoner och sådär. Okej, men det är lite löst. Det är lite löst. Men det var något annat med hennes begravning också som var viktigt enligt din... Ja, och det är det här att den här flaggan då som man lägger över kistan, att den var skrynklig, det får den ju absolut inte vara. Och det kan ju vara en ren slump eller ett misstag. Men återigen, har man sådana misstag när man vet vad det betyder, när man tillhör kungligheter? Ja. För det betyder ju nämligen att man är en förrädare om man har en skrynklig flagga. Man kan ju ifrågasätta möjligen istället tvärtom. Vem tycker att det är så viktigt att göra det här och har fortfarande access till, ja, eller har den här accessen så att han kan göra den här skrynkligheten för att visa att det är en förrädare då, ja, om det nu är det som det verkligen är. Det är det det betyder. Ja, det skulle vara det. Men då kan man säga att ja, det kanske är svårt att komma åt det då. Men det jag definitivt måste säga att jag håller med om det är att den här typen av misstag begås inte. Alltså man gör inte en kunglig begravning där, nej, man har en skrynklig flagga. Det är fullkomligt otänkbart egentligen. Det är det. Men det finns alltså bilder. Ja. Och det har vi så att vi kan visa upp också. Ja. Det är märkligt. Det var någon mer begravning som du nämnde. Som ja, det var, vem var det nu? Fan, nu ställde du mig för jag har inte skrivit var det med inte honom. Var inte Mountbatten eller? Jag trodde det var det. Vad sa du att han hette? Lord Mountbatten. Var jo, det var det. Ja, det var exakt. Det. Ja. Ja. Och han var ju också för övrigt alltså, anklagad för det här med pedofili. Och... Ja. Ja, och även där, det är ju en så känd personlighet och så vidare. Stor begravning. Mm. Och där var också flaggan, den var inte... struken, om nej, man säger så. Har vi bild på det också? Eller? Nej. Ja, det kan du vi. Du har det, okay. Ja. Men det är spännande. Ganska alltså, dålig skärpa på den bilden, men ändå. Ja, men det är såna där detaljer som om det dessutom händer två gånger så är plötsligt sannolikheten ännu mindre. Mm. Sen är det ju väldigt spännande, vem är det som faktiskt vill att det här ska komma fram? För det skulle man ju vilja veta, vem är det som har lyckats skrynkla till den där? Ja, jo, absolut. Men vet du någonting om fall de var frimurare eller hon var frimurare? Alltså det vet jag ju bara att det är en naturlig del i. Och vi skulle göra ett till program här om de här hemliga ordnarna. Och då blir ju frimurarna det som är det naturliga att vi tar i utgångspunkt. Yes. Och jag har fått bland annat då från en av följarna här till programmet att en liten bok där man ser de här... ritualerna, alltså deras innersta dokument och det här då som man har väldigt intressant. Och där ser man också det här schackrutiga, en av bilderna, schackrutiga golvet, ja. Ja, mönstret, om det är ett golv eller inte vet jag inte. Men i alla fall, poängen är den att frimurarna har i Sverige en ursprunglig person som kallas för hertig Karl, det är Karl den 13:e egentligen då, som då tog upp det här. Men han räknas faktiskt som rosenkreuzare, som jag också då nämnde, att det var så att säga en initial rörelse som kom innan man egentligen kallade för frimurare. Och sen dess skulle jag tro, men jag kan inte utan till om det är så, men jag skulle tro att den högsta
beskyddaren, eller i alla fall en av de viktigaste frimurarna, alltid har varit kungen i Sverige. Mm. Att man så att säga gjort det till tradition. Nuvarande kungen är ju frimurare också. Mm. Och det är fullt rimligt att utgå ifrån att även drottningen i Storbritannien var det. Mm. Samt att en stor räcka andra kungligheter är och var det i, ska vi säga, norra Europa, i det protestantiska Europa. Ja. För det här, frimurarna är väldigt tydligt kopplade till protestantismen. Precis. Ja. Ja. Intressant. Då ska vi gå vidare här med kungahuset. Det är ju lite andra grejer som händer. Vi har ju den 1 januari 2012, då hittar man ju en död kropp på Queen Elizabeths stora lantegendom i Sandringham. Mm. Nu äger ju de här väldigt mycket mark, så att det behöver ju inte vara att det är något konstigt med det. Men jag vill ändå nämna det, att man ska ha hittat den här kroppen på den herrgård utanför London, alltså där drottning Elizabeth och kungafamiljen tillbringar semestern. Och det var typ 500 meter därifrån. Från huset då. Precis. Som går. Ja, och det är alltså någon typ av parkmarken och sånt där. Det är ju klart att det är ju visserligen så av allmänheten tillträde, men det är ju inte så jädra lätt att gömma eller liksom göra någonting där. Just därför att alla andra delar av allmänheten har ju tillträde där. Det, ja, det kanske visst. Inte är det mest ideala stället att lägga en kropp. Nej, om man nu det vill kan göra man ju tycka. Nej, men precis, det är det ju inte. Så lite märkligt är det i alla fall. Ja, men det är det. Ja, den okay. man hittar, det är i alla fall en 17-årig flicka som ska ha anmälts försvunnen typ 4 månader innan och sånt. Ja. Men polisen behandlar i alla fall det här som en mordutredning, och man har heller inte fått någon mer information. Det var väldigt svårt att få reda på vad hände med den kroppen egentligen. Cold case som det heter nu. Ja, men precis. Får jag bara ta upp den grejen då, för du har ju visat ett klipp också som jag tycker vore kul om vi kan ha här, även om det är fullkomligt fejkat. Ja. Den här människan som rasar ut ur Buckingham Palace-fönstret. Ja, han som är naken, ja. Gud, det ser ut som att de kommer från en helt annan tid, eller hur? Precis. Mm. Du, kolla. Är han naken? Kul! Så. Riktigt. Det händer inte. Filmar du det här, eller? Ja, för det är just grejen att om det då är, som du säger, det här är alltså två autentiska personer som filmar. Ja. Då blir det ju också en autentisk händelse. Det vi har sett här nu är ju naturligtvis någonting som alla kan avfärda idag som någonting som då är trickfilmat. Ja, och det är men fusk precis. Eller fusk. Men när skulle det här ha varit, vet du? 2015, precis. 2015 är ju ändå så pass långt tillbaka att det är inte hur enkelt som helst att tillverka såna här grejer. Så att det är ju inte som idag. Nej. Nu skulle du kunna i princip göra det här med AI. Det. Ja, exakt. Men då var det inte riktigt lika enkelt, det får man komma ihåg. Ja. Och det är fruktansvärt märkligt att man inte då på något sätt, återigen, varför säger man ingenting om det här? Nej, men och sen Buckingham Palace, alltså kungafamiljen valde ju att inte kommentera exakt. Filmen. Och då känner jag att där skulle man ha gått ut med en kommentar. Ja, ja. Vi har blivit utsatta för det här. Ja. Eller någonting. Men man väljer alltså att vara helt man tyst. Väljer det. Och det är ju den enkla vägen ur allting egentligen. Men ibland så är den så dum som man kan i alla fall säga att det, i det här fallet så är det ju. Jag skulle säga varför de väljer att göra så. Uh-huh. Om vi är skeptiska, om vi utgår från att det här är något verkligen som har hänt. Ja. Så är det ju just det här att man har en situation där någonting är så absurt. Det är ju en sån absurd händelse. Mm. Så att vi som tittar på det här ska helt enkelt bara konstatera att det kan inte vara sant. Det kan inte vara sant därför att det hände på Buckingham Palace. Mm. Och hade det hänt på Buckingham Palace och varit någonting på riktigt, då hade de sagt vad det var, så hade de gett oss en väldigt bra förklaring. Men nu gör de inte det, så det har inte hänt. Nej, det är det som jag skulle tro
299 miljoner människor av 300 tänker. Absolut. Och därför så blir det också lämpligt att de inte säger någonting. Precis. Vad fan skulle de ha sagt? Ja. Och nu kommer vi in på det här med jag ska bara säga det också. Ja. Ytterligare så här märkliga dödsfall som har varit. Det var ju förra året. Då dog ju Barack Obamas kock, vet du, som man hade i Vita huset. Ja, okej. Okay. Och det är inte första kocken från Vita huset. Nej, just det. Clintons kock dog ju också. Mm. Och de här två, du vet, både Clinton och Obama har vi ju på flightlistorna till Epstein Island. Mm. Båda deras kockar från Vita huset har drunknat. Det är ju mycket möjligt att de har gjort det. Att det bara är liksom tillfälligheter, så att säga. Mm. Liksom, det har bara blivit så. Men det är ju väldigt konstigt. Och det finns hjälparbetare som har dött också som har så att säga varit inne på spåret här, att det här med barn hämtade från Haiti och så vidare, som Bill och Melinda, eller förlåt, nu tänker jag på Bill Gates som Melinda. Ja, det blev lite annat, men förlåt. Men, ja, men om vi bara konstaterar att den här diplomatiska immuniteten, att gå in och som polisman utreda det här, för att det är några privatpersoner, vanliga människor, som då har anmält att vi såg att det var en person som ramlade ner där från huset. Om de bara först hör det var en person som ramlade ner här och ser ut som han har avlidit, vi vet inte alls vad som har hänt. Jaha, säg adresserna. Buckingham Palace. Nej, det blir ingenting. Nej. Då blir det ingenting. Nej. Nej, då blir det ju ingenting. Nej. Och även om de skulle då ta det på allvar, så skulle de få enorma problem att utreda det här. Naturligtvis så skulle man för lång tid innan man eventuellt utverkade någon form av officiellt besök, om det nu ens går, så skulle det här ha varit undanröjt för länge sedan. Exakt. Och det är det här som då har skapat en, ni hör att det här heter konspiration, det här programmet, va? Men det är så att vi får diskutera allt här, va? Det är det vi får. Och ni kan avfärda det här om ni vill. Mm. Men det är ändå så att den här konspirationsteorin, den går ju ut på att just därför att de här människorna utgör sanctuary heavens. Alltså fria områden där man kan begå typ nästan vilket brott som helst. Mm. Det gör ju också det nästan omöjligt att i slutändan, generation efter generation, så är det också så att man passar på att begå en massa konstiga brott här. Mm. Där man vet att det inte går att undersöka dem. Nej. Det är ju så att det är lite grann enligt den här tillfället gör tjuven-teorin. Kan du begå ett brott, det är ingen som ser dig, då tar du den där godisbiten eller vad det är. Mm. Det är lite grann samma fenomen. Mm. Vilket absolut inte bevisar någonting, såklart. Nej, men visst är det så. Mm. Så är det. Jag ska säga det att jag har också hittat någon före detta kunglig butler som hade tagit med sig ett barn som han utnyttjade sexuellt till en tebjudning med då drottning Elisabeths mor. Oj, och han dömdes alltså till minst 6 års fängelse. Han dömdes faktiskt. Ja. Mm. Och sen är det en kan man vända på det och som djävulens advokat och säga att ja, men titta, det finns folk här som blir döms dömda i det här sammanhanget. Ja, men vi kanske ska göra det, för de har fått så mycket skuld. Är det liksom så att vi då istället ska fria de här kungligheterna, för de lämnar ju uppenbarligen ut sin butler om de själva håller på med det här. Mm. Men tänker jag lite så här att man liksom ger bort småfisken för att man måste spara storfisken, förstår du? Att man är själv kanske, det här kanske faktiskt är någon som liksom, du vet, levererar barn till, det vet ju inte vi. Vi spekulerar vidare här, och vi kan också säga att om man kan, hur mycket var det hon betalade för att Andrew, var det Andrew som skulle gå fri? Ja, det var 12 miljoner pund. Då. Ja, det är liksom 150 miljoner spänn. Exakt. Om man då kan säga att i det här sammanhanget kanske det rörde sig om en betydande större utredning som skulle kunna ha blivit fallet. Ja. Men man väljer att begränsa det här. Tror ni inte då, alla tittare här, tror ni inte att det är möjligt att man då kan ha möjligen sagt att hörru du,
vad det nu är han heter, den här gubben. Mm. Om du får de här miljonerna så kanske det är värt att spendera dem. Du blir dömd till 6 år var det, men du kommer ut efter 3. Och då har alla glömt bort. De tror att du åkte fast men sen är du ute. Ska vi göra så? 3 år. Vad skulle jag vilja ha för 3 år i fängelse? Och särskilt med den här specialservicen som vi har. Som vi har här, ja. För det kommer de ju få. Ja, ja. Det har man ju fixat. Visst. Men bra, då har vi alltså fått en del kopplingar här. Och jag tycker då att det är väl ändå ganska märkligt. Om det hade varit samma son som hade varit kompis med Epstein och Saville. Ja. Så hade det känts mer av, ska vi säga, en sån här... Enskild, att det var han. Det svarta fåret i familjen. Men nu är det 2. Ja, visst. Och sen har vi det här med Kate, måste vi ta i alla fall. Du kanske har Det här med nej, Kate jag tycker jag är intressant i alla fall. Ja, och det är ju faktiskt när hon ska presentera sitt 3:e barn för pressen. Ja. Det är det som jag faktiskt tycker är lite anmärkningsvärt. Jag brukar inte klanka ner på vad folk har på sig och sådär. Men i det här fallet så gör jag det. Därför att jag tycker att det är opassande. Vad hade hon på sig? Ja, hon har alltså på sig en identisk klänning som vi kan se i filmen Rosemary's Baby. Ja, alla som inte har sett den, det här är en ganska gammal film. Ja, det kan väl... Det är ju en film som är en väldigt obehaglig skräckfilm. Ja. Jag måste säga att jag såg faktiskt den i skolan första gången. För att den räknades som en mycket bra film samtidigt. Alltså det var en så att säga, konstnärligt bra film. Mm. Men den är obehaglig och det är så att den här Rosemary är alltså, kommer in i en familj som visar sig vara djävulen själv har hon gift sig med. Ja. Och den här djävulen då, han föder alltså sitt barn. Eller det är djävulen hon föder till och med. Ja. Och den här dressen då är ganska speciell. Ja. Och det kan ju se själva. Det är ingen mode. Det är liksom... Den här har ju inte varit på tapeten på hur många år som helst. Nej, det är nästa grej. Men om man bara tittar på de här båda som ni nu ser. Det är så pass lika så att jag skulle säga att det nästan är på pricken. Va? Ja. Men är det ingen i staben då som liksom, typ som det där vi pratade om med påvarna. Att du kanske inte ska ha den här kappan liksom. Du kanske inte ska ha den här klänningen. Eller? Nej, men det är just det som då är min poäng. Att jag upplever när folk då skrattar bort det här. Men herregud, när jag var ung så satte ju mamma på mig en sån här också. Sådär. Ja. Ja, men snälla, det kanske du gjorde. Och det kanske inte var så moderiktigt heller. Men jag kan lova dig att Kate, när hon sitter och ska ta barn. Det var hennes 3:e barn. Som ska presenteras för pressen. Och presenteras för världspressen. Hon har en stab på, ska visa, 200 personer som då går igenom detalj för detalj hur det här ska arrangeras. Ja. Och vad Kate har på sig, det kan jag lova, det är inte bara så att de själva är medvetna om det, utan varenda modehus är ju engagerade i att försöka få henne att sätta på sig deras kläder. Precis. Och då gör man en utvärdering. Ja. Och så säger man att det här är det som är mest moderiktigt, som får ur Kates synvinkel och kungahusets synvinkel mest och bäst press. Ah. Som gör att kungahuset på det här sättet framstår i god dager. Ja. Inte ond helst. Nej. Och där man dessutom då kan säga att det är kontrollerat varenda liten detalj. Ja. Och den här är alltså inte ens moderiktig, säger du. Nej. Alltså jag vet inte sånt, men du säger att det är så, då tror jag dig. För ja. Jag är övertygad att du kan det där. Det är ju helt absurt att man sätter på en klänning som inte är moderiktig. Nej, och sen framförallt när hon ska gå ut och presentera sitt nyfödda barn. Och tillsammans med barnet. Fan. Skillnad om hon hade kanske haft den här på en fest liksom bara sådär, för att hon gillar den här typen av mode. Ja. Då hade det varit en annan, alltså då hade det varit mer ursäktande. Ja. Men att kliva ut som en kunglighet i Rosemary's Babies, den här klänningen. Och liksom tycka att, nej men vadå, det är väl inget konstigt med det här. Och sen har ju då spekulationerna tagit fart än mer efter att man har gjort ett fotomontage på henne när hon då har varit borta från pressen, från världen under en... 2-månadersperiod eller det, något det, där, det är så lång tid. Ja, alltså. Det är det. Och då ska man veta det att normalt sett så är de här ute på 3-4 evenemang per dag. Ja.
Och när man då är borta så lång tid, ja, vad är det för naturligt att tänka? Ja. Självklart så är det ju en klon som nu tar över efter henne. Det är ju här ett konspirationsprogram. Nu fattar ni vad det egentligen handlar om, hoppas jag. Nej, men grejen är den att om hon nu är gift med djävulen, för det är ju det vi ska genom den här... Antikrist alltså. Det är ju så att det är så. Den här lilla hinch, det är en liten ledtråd för oss. Det är så man har gjort det. Varför har man annars gjort det? Det är en ledtråd. Och då ska vi tänka på att han ser ju ut lite grann som en antikrist. Det tycker jag i alla fall. Nej, förlåt. Men det kanske går för långt. Men lite. Vi skulle inte döma folk. Nej, vi ska inte döma folk efter utseendet helt och hållet. Nej. Men Savile, där går gränsen. Där går gränsen. Där går gränsen. Det, ja, och den här mannen är ju lite, alltså han ser ju ut som en sån här Moloch liksom, tjurhuvudet som jättebarn. Jag hoppas jag inte blir stämd. Det är bara så att grejen är den att vi ska ju tänka att han är det. Det är någon som vill att vi ska tänka det. Uppenbarligen. Och sen är hon borta så här lång tid. Ja. Och vad ska vi tänka om det då? Ja, vad har hänt? Ja, vad har för hänt? Är att de la ju ut någon video på henne där att hon säger att hon har fått cancer. Och den har ju, det har ju spekulerats jättemycket i den. Att det skulle vara en AI-video. Alltså folk har verkligen synat den här videon. Mm. Jag har inte synat den, jag har bara liksom förstått att det har blivit en grej helt enkelt. Vi kan väl konstatera att MSM i vanlig ordning, svenska, vänstersvenskan som jag tittar i, då gör de en lång artikel, men de nämner ju inte vad det är som är spekulationerna i detta. Nej. Såklart. Och så är det hennes vänner som säger att ja, men hon måste ju ha sitt privatliv och alltihop, och hon är lite trött. Ja. Är det den bästa förklaringen de kan komma upp med, så måste jag säga att det känns som att alla rykten är i svang ännu större. Det, det är bara ryktena upp liksom. Ja. Det är verkligen dåligt. Mm. Ja, men det är en hel del som har skakat det brittiska kungahuset, det kan man väl ändå konstatera. Eller? Har du någonting mer, eller är vi färdiga? Nej, listan är väl egentligen... Ja, listan, det finns ju hur mycket som helst, men alltså vår programtid, Magnus. Oj, är den? Den rinner iväg, helt enkelt. Vi ska ju gå och kolla på Netflix nu. Ja, filmkväll. Ja. Okej, ja, kul. Det blir spännande. Men jag vill ändå bara tillägga det, att ni som tror att nu är kungahuset fredat, det kommer inte bli något mer om dem. Jag skulle säga att det fattas en del att knyta ihop ändå. Ja. Och det är lite mer av att knyta ihop det här, det får vi när vi går igenom de hemliga sällskapen. Det får vi. Och ja, det är ju så att vi återigen måste konstatera att antingen så tror man på egentligen ingenting. Nej. Eller så när man börjar tro på ett och annat. Mm. Då är man fast. Ja, men liksom, jag vill liksom bara säga det som jag pratade om i förra programmet. Ja. Om kreationisterna. Va? Mm. Att du kan liksom tycka det är så dumt. Och det, jag tycker verkligen att det är verkligen inte klokt. Alltså det finns så mycket vetenskap som säger att de har fel. Ja. Men de behöver inte vara mer än ett logiskt felslut bort. Det är vad jag tror. Exakt. För när man väl kommer ett logiskt steg åt det hållet, sen kan man bygga hela teorin så att den funkar. Och jag tror att vi för all del riskerar att göra samma sak här. Det vill jag säga. Så att det här är inte ett program där vi har levererat de mest underbyggda slutsatserna. Så är det inte. Det är ingen av oss som säger att det är säkert att de här människorna är djävulstyrkar eller så. Men poängen är den att då är det upp till er att upptäcka det här logiska felslutet, så får ni hemskt gärna komma in och tala om vad de är. Ja. För helheten här, sannolikheten för att de här sakerna är tillsammans så pass övertygande att vi måste utgå ifrån att det ligger någonting i det. Ja. Och gör det, ligger det någonting i det, då är det nästan så att vi blir tvungna att gå hela vägen ut. Ja. Det är där vi hamnar, det blir digitalt, noll eller rätt. Det är väldigt svårt att hitta någon annan mellanlösning. Visst är det så. Ja, stort tack till dig för att du har grävt så bra i det här avsnittet. Och ja, vi tack. Ser fram emot fler gräv av liknande slag. Vi tar fram stora spadarna, eller hur? Ja, absolut, det gör vi. Och just tack till er som har tittat också. Vi ska återkomma, som vi säger, med fler program. Jajamän. Tack. Hej.